socket. Har du någon gång haft problem med detta så vet du hur hemskt det är. Och det här är den stora guiden till att lösa det här. För alltid, eller om du kommer tillbaka, ta bort dem igen. Vi kör med en gång. Tja, Max här, och låt oss snacka sockets och göra den stora hela guiden till hur vi kan träna bort sockets och givetvis också vad vi ska göra när det inte riktigt fungerar. För har du någon gång i hela ditt liv varit med om ett slag som ser ut typ så här, så vet du precis vad det är jag pratar om. Ingenting verkar funka, bollen bara sticker till höger, det är bara en fråga om du sticker 90 grader, 85 grader, 80 grader och så vidare. Men det kan komma från ingenstans, det kan vara mitt ute på golfbanan och helt plötsligt händer det igen. Jag ställer upp mig, allting verkar precis som vanligt och så bara smack, så försvinner det. Och så vet vi att den där känslan kommer tillbaka, vi börjar tänka på det. Det händer gång efter gång efter gång. Max, vad gör jag? Nummer ett vi måste förstå är varför det här händer. Och varför det här händer är väldigt, väldigt enkelt, men vi måste vara väldigt tydliga med det. Så att om bollen sticker 90, 85, 70 grader till höger för mig som högerspelare eller vänster för dig som vänsterspelare, så är det här anledningen. Så vi behöver förstå, om jag slår en socket, oavsett vilken klubba du använder, oavsett vad det är, så är det inte för att du träffar bollen så här öppet. För du skulle behöva träffa den ungefär på det här sättet för att få den effekten. Utan en socket kommer ju som ett resultat att vi svingar ner klubban och träffar den inne på den här lilla delen av skaftet. Därifrån också namnet. Det är därför vi kallar det hosel rocket på engelska, för det här är ju hosen på klubban. Och vi är ganska körda. Men varför kommer det sig då att min klubba kommer ner och träffar bollen även om jag ställer upp mig här? Hur kommer det sig att den klubban träffar här inne och inte i mitten? Vad är de vanligaste anledningarna och vad kan vi göra åt det? De flesta golfare jag träffar med det här problemet tror att jag kommer den vägen att träffa bollen långt in på klubban för att jag svingar klubban så otroligt mycket inifrån och som ett resultat träffar klubban längst in, eller träffar bollen längst in på klubban. Men faktum är att motsatsen är sant. Om jag kommer in från insidan så är det första som kommer nå min boll är faktiskt tån på klubban och sen resten innan jag kommer till hälen. Medan också motsatsen då blir sann, att om jag svingar klubban utifrån så kommer alltid det första som kommer emot bollen vara hälen på klubban, skaftet på klubban och den delen vi inte vill träffa. Så jag har än idag, efter 30 år i golfen, aldrig träffat en golfare som slår en socket för att de kommer för mycket inifrån eller kommer rakt göra någonting tokigt, utan det kommer alltid komma tillbaka till att av någon anledning svingar jag klubban in emot mig den här vägen utifrån och in till vänster eller vad vi nu vill kalla det. Och om det händer, då kommer jag få den där socketen att gå iväg. Det innebär att kan jag lösa den delen, då har jag löst socketen. Men faktum är att det här är ju ingenting vi gör med flit. Det är inte så att jag helt plötsligt på hål 7 tycker att nu ska vi prova att slå en socket. Utan det är ju någonting som händer. Vad det är, det vet jag inte. Men vi vet att det finns ett mönster att du börjar svinga klubban mer och mer utifrån. Så den absolut första övningen jag hade haft det till att göra, för att träna bort tendenserna, att jag lägger två bollar bredvid varandra. Jag ställer upp mig till den närmsta bollen. Och målet är givetvis att bara kunna träffa den närmsta bollen utan att träffa den yttersta. Då vet jag att jag får klubban närmare mig och ser till att det inte händer så mycket. Kanonövning. Vill jag göra det lite värre, lite tuffare, då lägger jag upp bollarna på precis samma sätt. Men jag ställer upp mig till den yttersta bollen. Jag svingar ner och träffar den innersta. Så jag ställer upp mig till den yttre. Svinga ner och träffa den inre. Skulle det vara så att jag behöver ännu mer hjälp än det där, så tar jag hjälp av en siktpinne. Eller jag kan till och med ta en pegg. Så jag tar peggen, jag placerar den på utsidan av bollen, precis där jag hade den andra bollen nyss. Jag ställer upp mig. Ännu en gång med klubbhuvudet utanför peggen. Jag svingar bak, ner och försöker träffa bollen närmast mig. Så härifrån, bak, ner och träffa den närmsta. Alla tre är väldigt bra sätt på att träna på det vi behöver för att få bort våran socket. Den klassiska grejen golfare gör om vi börjar slå en socket, och det kanske vi verkligen ska se till att undvika eftersom det faktiskt gör problemet värre. Det är att om jag träffar för långt in, vad är den logiska förklaringen? Ja, men det gör att jag står för nära, så jag flyttar bollen längre ifrån mig. Problemet, ju längre ifrån bollen du kommer, ju mer kommer du behöva svinga klubban utifrån dig för att nå bollen överhuvudtaget. Det kan också öka risken för att vi träffar långt in. Och på det sättet kanske aldrig riktigt löser problemet. Så din vanliga uppställning. Träna med en boll. Utanför. Här har vi dig. Det är den här känslan vi vill komma åt.
Och händer det på banan, då hade jag använt mig av den här typen av drill. På något sätt kanske använda ett löv eller något liknande för att bara ha som en liten påminnelse att okej, det händer för att jag svingar klubban för mycket utifrån och in. Jag ställer upp mig, om vi säger att bollen nu är ett löv, jag försöker svinga på insidan och bygga på den känslan. Där har vi lösningen till sockret, oavsett om vi pratar om en järnklubba, wedge, chip, vilket slag det än må vara. Använd de här tre övningarna och låt dig utvecklas och slippa den där sockreten i framtiden.